learningphrases.com. Prenumeruokite mano YouTube kanalą. Pasiekti tikslą. Att nå målet. Att nå målet. Att nå målet. Suprasti mentalitetą. Att förstå mentaliteten. Att förstå mentaliteten. Att förstå mentaliteten. Priklausyti grupei. Att tillhöra en grupp. Att tillhöra en grupp. Att tillhöra en grupp. Prieiti prie išvadų. Att rusa till dem. Att rusa till dem. Att rusa till dem. Kilnoti svorius. Att lyfta vikter. Att lyfta vikter. Att lyfta vikter. Ką nors skaudinti. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Palaidoti kažką. Att begrava någon. Att begrava någon. Att begrava någon. Diriguoti orkestrui. Att dirigera en orkester. Att dirigera en orkester. Att dirigera en orkester. Att statyti miestą. Att bygga om staden. Att bygga om staden. Att bygga om staden. Virškinti maistą. Att smälta mat. Att smälta mat.
Att smälta mat. Padidinti nuotrauką. Att förstora ett foto. Att förstora ett foto. Att förstora ett foto. Tikėtis blogiausio. Att förvänta sig det värsta. Att förvänta sig det värsta. Att förvänta sig det värsta. Kažkuo žavėtis. Att beundra någon. Att beundra någon. Att beundra någon. Atiduoti balsą. Att rösta. Att rösta. Att rösta. Rekti i mikrofoną. Att skrika in i mikrofonen. Att skrika in i mikrofonen. Att skrika in i mikrofonen. Nuspręsti kažką daryti. Att bestämma sig för att göra något. Att bestämma sig för att göra något. Att bestämma sig för att göra något. Virti ryžius. Att laga ris. Att laga ris. Att laga ris. Išgelbėti gyvybę. Att rädda ett liv. Att rädda ett liv. Att rädda ett liv. Keliauti po pasaulį. Att utforska världen. Att utforska världen. Att utforska världen. Švaistyti pinigus. Att slösa bort pengar. Att slösa bort pengar.
att slösa bort pengar. Mesti kam nors iššūkį. Att utmana någon. Att utmana någon. Att utmana någon. Verkti kaip vaikui. Att gråta som ett barn. Att gråta som ett barn. Att gråta som ett barn. Apsaugoti liudininką. Att skydda ett vittne. Att skydda ett vittne. Att skydda ett vittne. Kreiptis dėl darbo. Att söka ett jobb. Att söka ett jobb. Att söka ett jobb. Tapti advokatu. Att bli advokat. Att bli advokat. Att bli advokat. Dainuoti dainą. Att sjunga en sång. Att sjunga en sång. Att sjunga en sång. Niekada nepasiduoti. Att aldrig ge upp. Att aldrig ge upp. Att aldrig ge upp. Atmesti prašymą. Att neka en begäran. Att neka en begäran. Att neka en begäran. Prisipažinti atlikus nusikaltimą. Att erkänna ett brott. Att erkänna ett brott. Att erkänna ett brott. Užsisakyti pizza. Att beställa en pizza. Att beställa en pizza.
att beställa en pizza. Nieko nepalikti už nugaryje. Att inte lämna någon bakom. Att inte lämna någon bakom. Att inte lämna någon bakom. Vairuoti mašiną. Att köra en bil. Att köra en bil. Att köra en bil. Priversti ką nors padaryti. Att tvinga någon att göra något. Att tvinga någon att göra något. Att tvinga någon att göra något. Laužyti įstatymą. Att bryta mot lagen. Att bryta mot lagen. Att bryta mot lagen. Žiūrėti filmą. Att se en film. Att se en film. Att se en film. Ką nors įžeisti. Att förolämpa någon. Att förolämpa någon. Att förolämpa någon. Mesti rūkyti. Att sluta röka. Att sluta röka. Att sluta röka. Paskolinti pinigų. Att låna ut pengar. Att låna ut pengar. Att låna ut pengar. Vedžioti šunį. Att gå ut med hunden. Att gå ut med hunden. Att gå ut med hunden. Sustabdyti muziką. Att pausa musiken. Att pausa musiken. Att pausa musiken. Pakinkyti arklį. Att sadla en häst.
Att sadla en häst. Att sadla en häst. Suorganizuoti susitikimą. Att ordna ett möte. Att ordna ett möte. Att ordna ett möte. Prarasti kontrollen. Att förlora kontrollen. Att förlora kontrollen. Att förlora kontrollen. Perkelti failą. Att överföra en fil. Att överföra en fil. Att överföra en fil. Užsiprenumeruoti YouTube kanalą. Att prenumerera på en YouTube-kanal. Att prenumerera på en YouTube-kanal. Att prenumerera på en YouTube-kanal. Įvykdyti pažadą. Att uppfylla ett löfte. Att uppfylla ett löfte. Att uppfylla ett löfte. Spausti ranka. Att skaka hand. Att skaka hand. Att skaka hand. Apsispręsti. Att bestämma sig. Att bestämma sig. Att bestämma sig. Atidaryti langą. Att öppna fönstret. Att öppna fönstret. Att öppna fönstret. Šaukti vardą. Att skrika ett namn. Att skrika ett namn. Att skrika ett namn. Mokyti vokiečių kalbos. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Apibūdinti žmogų.
Att beskriva en person. Att beskriva en person. Att beskriva en person. Rasti atsakymą į klausimą. Att hitta svar på frågan. Att hitta svar på frågan. Att hitta svar på frågan. Nešioti akinius. Att bära glasögon. Att bära glasögon. Att bära glasögon. Valdyti pasaulį. Att styra världen. Att styra världen. Att styra världen. Atsiimti pasiūlymą. Att dra tillbaka ett erbjudande. Att dra tillbaka ett erbjudande. Att dra tillbaka ett erbjudande. Skubėti. Att skynda på. Att skynda på. Att skynda på. Vaidinti suaugusį. Att agera som en vuxen. Att agera som en vuxen. Att agera som en vuxen. Kalbėti apie kažką. Att prata om något. Att prata om något. Att prata om något. Treniruotis kiekvieną dieną. Att träna dagligen. Att träna dagligen. Att träna dagligen. Įdėti daugiau pastangų. Att multiplicera ansträngningar. Att multiplicera ansträngningar. Att multiplicera ansträngningar.
jausti gėdą. Att skämmas. Att skämmas. Att skämmas. Skaityti laišką. Att läsa ett brev. Att läsa ett brev. Att läsa ett brev. Sužinoti tiesą. Att upptäcka sanningen. Att upptäcka sanningen. Att upptäcka sanningen. Sumušti kažką. Att slå någon. Att slå någon. Att slå någon. Paskelbti karą. Att förklara krig. Att förklara krig. Att förklara krig. Suorganizuoti projektą. Att organisera ett projekt. Att organisera ett projekt. Att organisera ett projekt. Gerti arbatą. Att dricka te. Att dricka te. Att dricka te. Šokti su kažkuo. Att dansa med någon. Att dansa med någon. Att dansa med någon. Patenkinti kliento poreikius. Att tillgodose ett kundbehov. Att tillgodose ett kundbehov. Att tillgodose ett kundbehov. Paliesti jos odą. Att röra vid hennes hud. Att röra vid hennes hud. Att röra vid hennes hud. Pasiekti tikslą.
Att uppnå ett mål. Att uppnå ett mål. Att uppnå ett mål. Valdyti šalį. Att styra ett land. Att styra ett land. Att styra ett land. Dalytis kambariu. Att dela ett rum. Att dela ett rum. Att dela ett rum. Turėti glitimo. Att innehålla gluten. Att innehålla gluten. Att innehålla gluten. Formuoti vyriausybę. Att bilda en regering. Att bilda en regering. Att bilda en regering. Uždirbti pinigus. Att tjäna pengar. Att tjäna pengar. Att tjäna pengar. Išlaikyti egzaminą. Att klara ett prov. Att klara ett prov. Att klara ett prov. Kam nors ploti. Att applådera någon. Att applådera någon. Att applådera någon. Pasilikti kažko. Att sakna någon. Att sakna någon. Att sakna någon. Susitikti. Att träffas personligen. Att träffas personligen. Att träffas personligen. Virti kiaušinius. Att koka ägg. Att koka ägg.
olika ägg. Išduoti ką nors. Att förråda någon. Att förråda någon. Att förråda någon. Tylėti. Att vara tyst. Att vara tyst. Att vara tyst. Belstis į duris. Att knacka på dörren. Att knacka på dörren. Att knacka på dörren. Nieko nežinoti. Att inte veta någonting. Att inte veta någonting. Att inte veta någonting. Kažką su kažkuo supainioti. Att förvirra någon med någon annan. Att förvirra någon med någon annan. Att förvirra någon med någon annan. Šviesti save. Att utbilda sig själv. Att utbilda sig själv. Att utbilda sig själv. Lankstyti popierinį lėktuvėlį. Att vika ett pappersflygplan. Att vika ett pappersflygplan. Att vika ett pappersflygplan. Laimėti rinkimus. Att vinna valet. Att vinna valet. Att vinna valet. Išversti dokumentą. Att översätta ett dokument. Att översätta ett dokument. Att översätta ett dokument. Įkasti kažkam. Att bita någon. Att bita någon. Att bita någon. Sukelti problemų.
att orsaka problem. Att orsaka problem. Att orsaka problem. Dirbti fabrike. Att arbeta på en fabrik. Att arbeta på en fabrik. Att arbeta på en fabrik. Valytis dantis. Att borsta tänder. Att borsta tänder. Att borsta tänder. Pastatyti tiltą. Att bygga en bro. Att bygga en bro. Att bygga en bro. Paimti nelegalius šaunamuosius ginklus. Att beslagta olagliga skjutvapen. Att beslagta olagliga skjutvapen. Att beslagta olagliga skjutvapen. Atspausdinti knygą. Att skriva ut en bok. Att skriva ut en bok. Att skriva ut en bok. Pakviesti ką nors į vakarėlį. Att bjuda in någon till en fest. Att bjuda in någon till en fest. Att bjuda in någon till en fest. Mirti nuo koronaviruso. Att dö av koronaviruset. Att dö av koronaviruset. Att dö av koronaviruset. Išspręsti problemą. Att lösa problemet. Att lösa problemet. Att lösa problemet. Laikytis rankomis. Att hålla händer. Att hålla händer. Att hålla händer.
teršti orą. Att förorena luften. Att förorena luften. Att förorena luften. Rengtis kaip princesei. Att klä sig som en prinsessa. Att klä sig som en prinsessa. Att klä sig som en prinsessa. Kovoti už teisingumą. Att kämpa för rättvisa. Att kämpa för rättvisa. Att kämpa för rättvisa. Įtikinti ką nors padaryti. Att övertyga någon att göra något. Att övertyga någon att göra något. Att övertyga någon att göra något. Apmokyti darbuotoją. Att utbilda en anställd. Att utbilda en anställd. Att utbilda en anställd. Išmokti vokiečių kalbą. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Išgyventi žemės drebėjimą. Att överleva en jordbävning. Att överleva en jordbävning. Att överleva en jordbävning. Turėti mašiną. Att äga en bil. Att äga en bil. Att äga en bil. Pasirinkti variantą. Att välja ett alternativ. Att välja ett alternativ. Att välja ett alternativ. Klausti klausimą. Att ställa en fråga. Att ställa en fråga.
att ställa en fråga. Valyti vonios kambarį. Att städa badrummet. Att städa badrummet. Att städa badrummet. Atsisiųsti dainą. Att ladda ner en låt. Att ladda ner en låt. Att ladda ner en låt. Konfiskuoti kažką. Att konfiskera något. Att konfiskera något. Att konfiskera något. Nuliūdinti kažką. Att uppröra någon. Att uppröra någon. Att uppröra någon. Rinkti pašto ženklus. Att samla frimärken. Att samla frimärken. Att samla frimärken. Įjungti kompiuterį. Att slå på datorn. Att slå på datorn. Att slå på datorn. Ką nors paglostyti. Att smeka någon. Att smeka någon. Att smeka någon. Atsakyti į klausimą. Att svara på en fråga. Att svara på en fråga. Att svara på en fråga. Ištuštinti stiklinę. Att tömma ett glas. Att tömma ett glas. Att tömma ett glas. Ištrinti failą ar aplanką. Att radera en fil eller mapp. Att radera en fil eller mapp.
Att radera en fil eller mapp. Nuraminti regioną. Att pacificera en region. Att pacificera en region. Att pacificera en region. Gerbti kitas religijas. Att respektera andra religioner. Att respektera andra religioner. Att respektera andra religioner. Paremti kandidatą. Att stödja en kandidat. Att stödja en kandidat. Att stödja en kandidat. Įkurti kompaniją. Att grunda ett företag. Att grunda ett företag. Att grunda ett företag. Klausyti širdies. Att följa ditt hjärta. Att följa ditt hjärta. Att följa ditt hjärta. Ieškoti failo. Att söka en fil. Att söka en fil. Att söka en fil. Laikyti paslaptį. Att hålla en hemlighet. Att hålla en hemlighet. Att hålla en hemlighet. Atlikti apklausą. Att genomföra en undersökning. Att genomföra en undersökning. Att genomföra en undersökning. Išlikti gyvam. Att hålla sig vid liv. Att hålla sig vid liv. Att hålla sig vid liv. Ignoruoti pasekmes. Att ignorera konsekvenser.
Att ignorera konsekvenser. Att ignorera konsekvenser. Priimti kvietimą. Att acceptera en inbjudan. Att acceptera en inbjudan. Att acceptera en inbjudan. Įgyti žinių. Att förvärva kunskap. Att förvärva kunskap. Att förvärva kunskap. Mėgautis akimirka. Att njuta av ögonblicket. Att njuta av ögonblicket. Att njuta av ögonblicket. Smirdėti. Att lukta illa. Att lukta illa. Att lukta illa. Atsiprašyti dėl kažko. Att be om ursäkt till någon för något. Att be om ursäkt till någon för något. Att be om ursäkt till någon för något. Pereiti per gatvę. Att korsa vägen. Att korsa vägen. Att korsa vägen. Lipti į medį. Att klättra i ett träd. Att klättra i ett träd. Att klättra i ett träd. Kaip ką nors įkalbinti maitintis sveikai. Hur man kan uppmuntra någon att äta hälsosamt. Hur man kan uppmuntra någon att äta hälsosamt. Hur man kan uppmuntra någon att äta hälsosamt. Turėti galvos skausmą. Att ha huvudvärk. Att ha huvudvärk. Att ha huvudvärk. Iškasti duobę.
Att gräva ett hål i marken. Att gräva ett hål i marken. Att gräva ett hål i marken. Pasinaudoti proga. Att ta tillfället i akt. Att ta tillfället i akt. Att ta tillfället i akt. Mokytis visą naktį. Att studera hela natten. Att studera hela natten. Att studera hela natten. Pripažinti kaltu. Att erkänna sig skyldig. Att erkänna sig skyldig. Att erkänna sig skyldig. Kažką sunaikinti. Att förstöra något. Att förstöra något. Att förstöra något. Įlipti į lėktuvą. Att gå ombord ett plan. Att gå ombord ett plan. Att gå ombord ett plan. Nupiešti piešinį. Att rita en bild. Att rita en bild. Att rita en bild. Rašyti elektroninį laišką. Att skriva ett e-postmeddelande. Att skriva ett e-postmeddelande. Att skriva ett e-postmeddelande. Nueiti. Att gå iväg. Att gå iväg. Att gå iväg. Pirkti knygą. Att köpa en bok. Att köpa en bok. Att köpa en bok. Prieiti prie šuns. Att närma sig en hund.
Att närma sig en hund. Att närma sig en hund. Prisijungti prie politinės partijos. Att gå med i ett politiskt parti. Att gå med i ett politiskt parti. Att gå med i ett politiskt parti. Naudotis telefonu. Att använda en telefon. Att använda en telefon. Att använda en telefon. Mesti akmenį. Att kasta en sten. Att kasta en sten. Att kasta en sten. Pažadėti padėti. Att lova att hjälpa. Att lova att hjälpa. Att lova att hjälpa. Pamiršti slaptažodį. Att glömma lösenordet. Att glömma lösenordet. Att glömma lösenordet. Sukurti failą. Att skapa en fil. Att skapa en fil. Att skapa en fil. Kažkam kažko pavydėti. Att avundas någon för något. Att avundas någon för något. Att avundas någon för något. Kirpti nagus. Att klippa naglarna. Att klippa naglarna. Att klippa naglarna. Pareikšti nuomonę apie ką nors. Att uttrycka en åsikt om något. Att uttrycka en åsikt om något. Att uttrycka en åsikt om något. Nešiotis ginklą. Att bära en pistol.
Att bära en pistol. Att bära en pistol. Keliauti i užsienį. Att resa utomlands. Att resa utomlands. Att resa utomlands. Atsiklaupti. Att knäböja. Att knäböja. Att knäböja. Išlaikyti pusiausvyrą. Att upprätthålla en balans. Att upprätthålla en balans. Att upprätthålla en balans. Parduoti produktą. Att sälja en produkt. Att sälja en produkt. Att sälja en produkt. Matuoti kraujo spaudimą. Att mäta blodtrycket. Att mäta blodtrycket. Att mäta blodtrycket. Nieko nesužaloti. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Turėti depresiją. Att lida av depression. Att lida av depression. Att lida av depression. Maitinti gyvūną. Att mata ett djur. Att mata ett djur. Att mata ett djur. Uspilliti forma. Att fylla i ett formulär. Att fylla i ett formulär. Att fylla i ett formulär. Pasirinkti. Att välja ett alternativ. Att välja ett alternativ.
att välja ett alternativ. Priaugti svorio. Att gå upp i vikt. Att gå upp i vikt. Att gå upp i vikt. Palydėti ką nors į oro uostą. Att följa med någon till flygplatsen. Att följa med någon till flygplatsen. Att följa med någon till flygplatsen. Lankyti pianino pamokas. Att ta pianolektioner. Att ta pianolektioner. Att ta pianolektioner. Atsispirti pagundai. Att motstå frestelser. Att motstå frestelser. Att motstå frestelser. Siųsti žinutę. Att skicka ett meddelande. Att skicka ett meddelande. Att skicka ett meddelande. Skaniai kvepėti. Att lukta gott. Att lukta gott. Att lukta gott. Vadovauti komandai. Att leda ett team. Att leda ett team. Att leda ett team. Melžti karvę. Att mjölka en ko. Att mjölka en ko. Att mjölka en ko. Pasveikinti ką nors. Att välkomna någon. Att välkomna någon. Att välkomna någon. Galvoti apie kažką. Att tänka på något. Att tänka på något. Att tänka på något.
Trenkti duris. Att smälla i dörren. Att smälla i dörren. Att smälla i dörren. Pasitraukti. Att gå åt sidan. Att gå åt sidan. Att gå åt sidan. Torta padalyti i gabalus. Att dela en kaka i bitar. Att dela en kaka i bitar. Att dela en kaka i bitar. Meluoti. Att ljuga. Att ljuga. Att ljuga. Ištraukti kištuką. Att dra ut kontakten. Att dra ut kontakten. Att dra ut kontakten. Patarti. Att ge ett råd. Att ge ett råd. Att ge ett råd. Mirti jaunam. Att dö ung. Att dö ung. Att dö ung. Atpažinti įtariamąjį. Att identifiera den misstänkta. Att identifiera den misstänkta. Att identifiera den misstänkta. Nužudyti musę. Att döda en fluga. Att döda en fluga. Att döda en fluga. Paklusti įstatymui. Att lyda lagen. Att lyda lagen. Att lyda lagen. Susituokti su moterimi. Att gifta sig med en kvinna. Att gifta sig med en kvinna.
Att gifta sig med en kvinna. Pašalinti ką nors iš grupės. Att utesluta någon från en grupp. Att utesluta någon från en grupp. Att utesluta någon från en grupp. Paskelbti naują produktą. Att tillkänna ge en ny produkt. Att tillkänna ge en ny produkt. Att tillkänna ge en ny produkt. Gyventi Berlyne. Att bo i Berlin. Att bo i Berlin. Att bo i Berlin. Importuoti prekes iš kitos valstybės. Att importera varor från ett annat land. Att importera varor från ett annat land. Att importera varor från ett annat land. Kažką pateisinti. Att rättfärdiga något. Att rättfärdiga något. Att rättfärdiga något. Suimti nusikaltėlį. Att gripa en brottsling. Att gripa en brottsling. Att gripa en brottsling. Nutapyti savo portretą. Att måla ett självporträtt. Att måla ett självporträtt. Att måla ett självporträtt. Pasiimti pertrauką. Att ta en paus. Att ta en paus. Att ta en paus. Atsisakyti smurto. Att avstå från våld. Att avstå från våld. Att avstå från våld. Pasitikėti draugu. Att lita på en vän. Att lita på en vän.
Att lita på en vän. Dalyvauti susitikime. Att delta i ett möte. Att delta i ett möte. Att delta i ett möte. Siekti tikslo. Att sträva efter ett mål. Att sträva efter ett mål. Att sträva efter ett mål. Būti lūžio tašku. Att vara en vändpunkt. Att vara en vändpunkt. Att vara en vändpunkt. Planuoti vestuves. Att planera ett bröllop. Att planera ett bröllop. Att planera ett bröllop. Pasiūlyti puodelį kavos. Att erbjuda en kopp kaffe. Att erbjuda en kopp kaffe. Att erbjuda en kopp kaffe. Atlikti užduotį per 7 dienas. Att slutföra en uppgift på 7 dagar. Att slutföra en uppgift på 7 dagar. Att slutföra en uppgift på 7 dagar. Norėti ko nors. Att åtrå någon. Att åtrå någon. Att åtrå någon. Ginčytis su mokytoju. Att argumentera med läraren. Att argumentera med läraren. Att argumentera med läraren. Imituoti kažką. Att imitera någon. Att imitera någon. Att imitera någon. Vėluoti. Att vara sen. Att vara sen.
Att vara sen. Paskandinti valtį. Att sjunka en båt. Att sjunka en båt. Att sjunka en båt. Pavogti deimantą. Att stjäla en diamant. Att stjäla en diamant. Att stjäla en diamant. Sudaryti sutartį. Att ingå i ett kontrakt. Att ingå i ett kontrakt. Att ingå i ett kontrakt. Skristi i mänulje. Att flyga till månen. Att flyga till månen. Att flyga till månen. Nuo ko nors priklausyti. Att vara beroende av någon. Att vara beroende av någon. Att vara beroende av någon. Padėti kam nors. Att hjälpa någon. Att hjälpa någon. Att hjälpa någon. Apvogti banka. Att råna en bank. Att råna en bank. Att råna en bank. Išvaryti blogas dvasias. Att förvisa dåligt humör. Att förvisa dåligt humör. Att förvisa dåligt humör. Elgtis kaip vaikui. Att agera som ett barn. Att agera som ett barn. Att agera som ett barn. Remontuoti automobilį. Att reparera en bil.
Att reparera en bil. Att reparera en bil. Kraustytis i Paryžių. Att flytta till Paris. Att flytta till Paris. Att flytta till Paris. Švęsti gimtadienį. Att fira en födelsedag. Att fira en födelsedag. Att fira en födelsedag. Žaisti pagal taisykles. Att spela efter reglerna. Att spela efter reglerna. Att spela efter reglerna. Neišlaikyti testo. Att missa ett test. Att missa ett test. Att missa ett test. Pripažinti klaidą. Att erkänna ett misstag. Att erkänna ett misstag. Att erkänna ett misstag. Gauti Nobelio premiją. Att få Nobelpriset. Att få Nobelpriset. Att få Nobelpriset. Kepti kiaušinį. Att steka ett ägg. Att steka ett ägg. Att steka ett ägg. Pakartoti sakinį. Att upprepa meningen. Att upprepa meningen. Att upprepa meningen. Dažytis plaukus. Att färga håret. Att färga håret. Att färga håret. Valgyti obolį. Att äta ett äpple.
Att äta ett äpple. Att äta ett äpple. Engti žmonės. Att förtrycka människor. Att förtrycka människor. Att förtrycka människor. Užpulti kažką. Att attackera någon. Att attackera någon. Att attackera någon. Kreiptis i auditoriją. Att adressera en publik. Att adressera en publik. Att adressera en publik. Dekoruoti savo kambarį. Att dekorera ditt rum. Att dekorera ditt rum. Att dekorera ditt rum. Diskutuoti tam tikrą temą. Att diskutera ett ämne. Att diskutera ett ämne. Att diskutera ett ämne. Apkaltinti presidenta. Att anklaga en president. Att anklaga en president. Att anklaga en president. Įsivaizduoti taikų pasaulį. Att föreställa sig en fredlig värld. Att föreställa sig en fredlig värld. Att föreställa sig en fredlig värld. Suteikti paskolą. Att bevilja ett lån. Att bevilja ett lån. Att bevilja ett lån. Skaičiuoti iki 10. Att räkna till 10. Att räkna till 10. Att räkna till 10. Daug kainuoti. Att kosta en förmögenhet. Att
Att kosta en förmögenhet. Att kosta en förmögenhet. Išsikviesti taksi. Att ta en taxi. Att ta en taxi. Att ta en taxi. Atleisti kam nors. Att förlåta någon. Att förlåta någon. Att förlåta någon. Apkabinti draugą. Att krama en vän. Att krama en vän. Att krama en vän. Kopijuoti failą. Att kopiera en fil. Att kopiera en fil. Att kopiera en fil. Uždaryti duris. Att stänga dörren. Att stänga dörren. Att stänga dörren. Džiovinti skalbinius. Att torka tvätten. Att torka tvätten. Att torka tvätten. Släpptes miske. Att gömma sig i skogen. Att gömma sig i skogen. Att gömma sig i skogen. Išprotėti. Att bli galen. Att bli galen. Att bli galen. Kažką pažeminti. Att förutmjuka någon. Att förutmjuka någon. Att förutmjuka någon. Paskatinti. Att ge ett incitament. Att ge ett incitament.
Att ge ett incitament. Imti mokestį. Att ta ut en avgift. Att ta ut en avgift. Att ta ut en avgift. Maldauti pasigailėjimo. Att be om nåd. Att be om nåd. Att be om nåd. Įgauti pasitikėjimo. Att bygga självförtroende. Att bygga självförtroende. Att bygga självförtroende. Assimilera. Att bli kär. Att bli kär. Att bli kär. Nuspėti ateitį. Att spå framtiden. Att spå framtiden. Att spå framtiden. Bėgti maratoną. Att springa ett maraton. Att springa ett maraton. Att springa ett maraton. Pakeisti pasaulį. Att förändra världen. Att förändra världen. Att förändra världen. Paleisti įkaitą. Att befria en gisslan. Att befria en gisslan. Att befria en gisslan. Užrašyti žodį. Att stava ett ord. Att stava ett ord. Att stava ett ord. Skaičiuoti pelną. För att beräkna vinstmarginalen. För att beräkna vinstmarginalen. För
för att beräkna vinstmarginalen. Leisti kažką daryti. Att låta någon göra något. Att låta någon göra något. Att låta någon göra något. Tikėti Dievu. Att tro på Gud. Att tro på Gud. Att tro på Gud. Laukti. Att se framåt. Att se framåt. Att se framåt. Pasirodyti televizijoje. Att visas på TV. Att visas på TV. Att visas på TV. Pagauti drugelį. Att fånga en fjäril. Att fånga en fjäril. Att fånga en fjäril. Spėti žmogaus amžių. Att gissa en persons ålder. Att gissa en persons ålder. Att gissa en persons ålder. Laistyti augalus. Att vattna växter. Att vattna växter. Att vattna växter. Įkvėpti kitus. Att inspirera andra. Att inspirera andra. Att inspirera andra. Bendradarbiauti su policija. Att samarbeta med polisen. Att samarbeta med polisen. Att samarbeta med polisen. Pasveikinti naują kaimyną. Att hälsa på en ny granne. Att hälsa på en ny granne.
Att hälsa på en ny granne. Uždegti žvakę. Att tända ett ljus. Att tända ett ljus. Att tända ett ljus. Paučiuoti varlę. Att kyssa en groda. Att kyssa en groda. Att kyssa en groda. Vänkte problemo. Att undvika problem. Att undvika problem. Att undvika problem. Pridėti cukraus. För att tillsätta lite socker. För att tillsätta lite socker. För att tillsätta lite socker. Patraukti dėmesį. Att få uppmärksamhet. Att få uppmärksamhet. Att få uppmärksamhet. Baigti pirmam. Att vara klar först. Att vara klar först. Att vara klar först. Užmigti. Att somna. Att somna. Att somna. Atidžiai klausyti. Att lyssna noga. Att lyssna noga. Att lyssna noga. Iškviesti greitąją pagalbą. Att ringa en ambulans. Att ringa en ambulans. Att ringa en ambulans. Numatyti orus. Att förutsäga vädret. Att förutsäga vädret. Att förutsäga vädret. Pradėti suprasti.
Att börja förstå. Att börja förstå. Att börja förstå. Sumažinti nedarbą. Att minska arbetslösheten. Att minska arbetslösheten. Att minska arbetslösheten. Paremti tėvus. Att stödja föräldrar. Att stödja föräldrar. Att stödja föräldrar. Padaryti paslaugą. Att göra någon en tjänst. Att göra någon en tjänst. Att göra någon en tjänst. Ignoruoti žinutę. Att ignorera ett meddelande. Att ignorera ett meddelande. Att ignorera ett meddelande. Grįžti namo. Att återvända hem. Att återvända hem. Att återvända hem. Kalbėti kalba. Att tala ett språk. Att tala ett språk. Att tala ett språk. Skanuoti pasą. Att skanna ditt pass. Att skanna ditt pass. Att skanna ditt pass. Paaiškinti anekdotą. Att förklara ett skämt. Att förklara ett skämt. Att förklara ett skämt. Gauti antrą šansą. Att få en andra chans. Att få en andra chans. Att få en andra chans. S
sutikti su kažkuo. Att komma överens med någon. Att komma överens med någon. Att komma överens med någon. Susidurti su sunkumais. Att möta vissa svårigheter. Att möta vissa svårigheter. Att möta vissa svårigheter. Melstis Dievui. Att be till Gud. Att be till Gud. Att be till Gud. Prisiimti riziką. Att ta en risk. Att ta en risk. Att ta en risk. Aukoti kraujo. Att donera blod. Att donera blod. Att donera blod. Vadovauti kompanijai. Att leda ett företag. Att leda ett företag. Att leda ett företag. Važiuoti dviračiu. Att cykla. Att cykla. Att cykla. Learningphrases.com. Prenumeruokite mano YouTube kanalą.